Hej och hjärtligt välkommen till tv-programmet Hotspot. Jag som leder programmet idag heter Per Evert och när vi spelar in det här programmet så står vi i en väldigt omtumlande period i världspolitiken. Hamas har gjort sitt gräsliga terrorangrepp mot Israel. Vi har Ryssland som bedriver anfallskrig i Ukraina och vi har en väldigt utmanande tid i världspolitiken. På många sätt påminner det om en annan period tidigare under 1900-talet. Och idag ska vi tala om en historisk gestalt som är Dag Hammarskjöld, FNs generalsekreterare. Och min gäst idag är en diplomat och numera också författare. Så välkomna till en timmes samtal med Staffan Karlsson. Välkommen Staffan till Hotspot-studion. Tack så mycket. Nu är det kanske många som inte känner dig utan du är en sån här person som har verkat mera bakom kulisserna. Vad är din bakgrund? Jag är diplomat, eller var diplomat. I 40 år jobbade jag i svensk utrikesförvaltning. Mm. På slutet som ambassadör utomlands. Men dessförinnan i Stockholm också med en del av de politiska frågor som också Hammarskjöld sysslade med på sin tid. Och nu har du skrivit en riktigt tjock bok här om Dag Hammarskjöld. Och titeln är, den är nästan lite provokativ. Helgon och maktspelare, Dag Hammarskjöld som politiker. Vi återkommer till de här olika rubrikerna på honom. Men hur kommer det sig att du började ägna så mycket arbete åt den här mannen? Ja, det finns väl flera skäl till det. Men ett skäl är naturligtvis att han är den största svenske 1900-talsdiplomaten. Carl Bildt och Jan Eliasson i all ära, men de kan inte matcha Hammarskjölds erfarenheter i storpolitiken. Mm. Så att för en diplomat så inställer sig då frågor. Han var en mycket framgångsrik generalsekreterare i FN. Hur lyckades han med det? Mm. Och det finns andra frågor också som kretsar kring hans roll i svensk politik. För den, och det var också ett av skälen till att jag skrev boken, att hans roll i svensk politik var så okänd. Ja. Den var faktiskt relativt okänd även på UD skulle jag vilja påstå. Mm. Men sen har vi också den här frågan om det som speglas lite grann i titeln, det här med idealiseringen av Hammarskjöld. Precis. Det blir ju lätt så att man gör hagiografier av berömda personer, att man bara belyser deras fantastiska sidor. Absolut. Och jag tror att jag har funderat på detta också efter att jag skrev boken. Mm. Och det är väl så att det finns andra länder där jag kan se liknande företeelser. Mm. Utan alla jämförelser i övrigt så ser jag nu att man diskuterar i Amerika hur det egentligen var med de stora amerikanska politiska gestalterna, de som har blivit myter. Mm. Abraham Lincoln och Franklin Roosevelt. Mm. Du gör en notering i början på boken att det finns många som liksom skapar en bild av Hammarskjöld som på något vis överstämmer mer med den egna livshållningen än den verkliga historiska personen. Du nämner K.G. Hammar till exempel som exempel. Det gör jag och det är inte så konstigt därför att K.G. Hammar har ju intresserat sig väldigt mycket för Hammarskjöld och det är också så att för många så är ju Hammarskjöld lika med de sätter likhetstecken mellan Hammarskjöld och den andliga dagbok som publicerades. Det visade sig 2 år efter hans död att han var kristen. Mm. Han hade fört en andlig dagbok och upprördheten på sin tid över detta var väldigt stor i det sekulariserade Sverige. Men den där andliga dagboken som heter Vägmärken. Vägmärken, just det. Och den spelar och spratt än idag tror jag när det gäller synen på Hammarskjöld. Det finns 2 problem tycker jag med Vägmärken. Ett var det då som, eller problem, det är en mycket intressant bok som är väl värd att läsa. Men när den kom ut så var det ju en upprördhet då i det icke-kristna Sverige över att han hade varit kristen och det här kunde har slutat riktigt illa. Det var ungefär inställningen. Och den vände jag mig ju emot. Alltså det är ju ett missförstånd som är beklämmande tycker jag. Men i vår tid så handlar det ju mer om att man sätter likhetstecken mellan man tror att Hammarskjöld som människa var den gestalt vi möter i Vägmärken. Mm. Det låter ibland kanske som om Hammarskjöld själv
tyckte att det borde vara så. För han skrev ju, när han lämnade de här anteckningarna efter sig, ja, så skrev han i ett brev till den som skulle ta hand om dem att det här är den enda riktiga profil av mig som kan tecknas. Mm. Och det är det naturligtvis inte. Nej, det är ju den mest personliga bilden, ja, så att säga. Men som realpolitiker, ja, så måste man ju ha en annan, ja, sida. Det är väl det som du, ja, försöker belysa. Och ja, absolut. Det är en viktig bit i boken att visa att han var en realpolitiker, precis som de stora amerikanska presidenterna. Jag såg att den senaste Lincoln-biografin börjar med meningen Abraham Lincoln was a politician. Ja, just det. Alltså det glömmer man lätt bort. Alltså. Ja. Och Hammarskjöld var också a politician, en, ja, politiker. Man kan ju säga någonting om bakgrunden för de som inte känner Hammarskjöld. Nu kommer det ju att vara mycket Hammarskjöld den här vintern med biofilmen som kommer och så vidare. Men bakgrunden, han har ju absolut inte någon slags arbetarbakgrund som många andra i den här rörelsen. Utan det är ju verkligen högre stånd. Absolut, absolut. Alltså Hammarskjöld är då en adelsfamilj som inte har gjort särskilt stort avtryck i historien. Det är först när Hammarskjölds pappa, det är den generationen, ja, som Hammarskjölds pappa var ju då statsminister under första världskriget. Han var Sveriges kanske mest framstående jurist på sin tid. Landshövding i Uppsala under många år, så därför växte lille Dag upp på slottet i Uppsala. Mm. Det var hans barndomsmiljö. Mm. Och född i det stora huset i Jönköping. Just det. I närheten där både du och jag har bott. Just det. Och det just är ju ingen liten villa. Nej, just det. Jag har faktiskt inte sett det retar mig lite, men jag har inte ännu sett det där huset. Ett stort, ståtligt rosa hus på Östra Storgatan, ja, som man kan, ja, se på. Det står en liten plakett, här föddes FNs, ja, generalsekreterare, ja, Dag Hammarskjöld. Så att hans far var ju statsminister och inte politiker, inte partipolitiker. Nej, och han hade ju en väldigt svår tid som statsminister. Misslyckades, får man väl säga, med sitt uppdrag. Gjorde en mycket strikt tolkning av neutralitetsrätten, och Sverige fick problem med livsmedelsförsörjningen, ja, och han fick öknamnet Hungerskjöld. Och det där fick den lille Dag höra när han växte upp i Uppsala om sin pappa, och det var naturligtvis inte så roligt. Mm. Och sen när han växer upp så profilerar han sig på samma sätt som sin pappa, på det sättet att han vill betona att han inte är politiker, utan han är, vem identifierar han sig som då? Ja, alltså, det är nog riktigt att säga att Hammarskjöld var en tjänstemannasjäl. Och han värde sig mot den här beteckningen politiker. Men där finns det skäl att göra en väldigt strikt åtskillnad mellan hans tid i svensk politik. För det var där som den här politikerbeteckningen var väldigt besvärande för honom. Den var så besvärande att han insisterade på att tala med kungen, precis, innan han blev statsråd för att försäkra kungen att han var minsann ingen politiker. Ja, det är ju intressant ändå. Ja. Men när han sen kommer till New York, när han blev FN-chef, och det blir han då 1953, så släpper det där, och han skriver i brev hem till tidigare socialdemokratiska finansminister Ernst Wigforss, som han hade jobbat under, ja, i 10 år, så skriver han: här i New York kan jag ge mig hämningslöst åt det storpolitiska spelet, och jag behöver inte känna de reservationer eller bindningar som jag kände när jag jobbade i Sverige. Ja, för han började ju på Finansdepartementet hos Wigforss för att han var nationalekonom till sin akademiska profession, ja, också, ja, doktor i det. Ja. Ja. Och sen går vidare och blir kabinettssekreterare på Utrikesdepartementet. Och sen kommer han då in i regeringen hos Tage Erlander, fast fortfarande som opolitisk statsråd. Vad är hans inriktning där? Hans inriktning där, alltså han var först i UD som under flera år som finans, det hette finanssakkunnig. Han jobbade då väldigt mycket med de ekonomiska frågorna. Mm. Han var svensk chefsförhandlare i Paris när den västliga ekonomiska samarbetsorganisationen, som då hette OEEC, blev till. Så småningom kom han att syssla med västkontakter i väldigt bred mening, med de politiska, med de militära, med de teknologiska västkontakterna. Och han hjälpte statsminister Erlander att ge svensk utrikespolitik den form och det innehåll som den kom att få under det kalla kriget. Mm. Jag talar nu om kärnan i utrikespolitiken.
nämligen säkerhetspolitiken. Och det handlade ju där om, det var en neutralitetspolitik i den meningen att vi stod utanför NATO. Mm. Men under neutralitetsdoktrinen som i hög grad utformades av utrikesminister Undén så byggde Hammarskjöld under Erlanders överinseende upp ett väldigt starkt nätverk med länderna i väst. Mm. Och det här tycker jag är intressant, för det här gör du ju en poäng av i boken. Och det är nästan så jag blir lite provocerad moraliskt på Undén, som är utrikesminister, som är så pass undfallande mot Sovjetunionen när det gäller de baltiska staterna och deras krav i Finland och också liksom vilka steg de tar i Berlin. Jag tycker ju då att, om du frågar mig om Undén, så är min uppfattning att Undén var en överskattad utrikesminister. Också därför att det fanns väldigt mycket som han inte sysslade med. Han sysslade inte med Finland, han sysslade inte med Norden särskilt mycket, han sysslade inte med västkontakterna, han sysslade inte med frågor som hade ekonomiska över- eller undertoner. Och kärnan i det som Undén höll på med var neutralitetsdoktrinen, Sovjetunionen och vår roll i FN. Det är i för sig viktiga delar av svensk politik. Men finns ju en moralisk dimension i det där också, som det stör åtminstone mig att han var så pass undfallande mot Sovjet. Ja, alltså, där får man ju dock komma ihåg att Undén tillhör en annan generation. Alltså där finns en skillnad mellan Erlander och Undén, ja, menar jag. Därför att Erlander är helt medveten om att det som för Hammarskjöld var en avgörande skiljelinje i storpolitiken, den mellan demokratier och diktaturer, ja, den är också för Erlander en avgörande skiljelinje. Mm. Erlander var, säger hans biograf Olof Ruin, antikommunist. Det var Hammarskjöld också, det kan man ju inte säga om Undén. Mm. Mm. Nej, men det är intressant. Det verkar som att Erlander lutar sig lite mer mot Hammarskjöld. Han lutade sig nog mot båda. Han behövde båda. Alltså Undén var... Det här är intressant och det är komplicerat, därför att Undén tillhörde ju en väldigt tidig generation av ledande socialdemokrater. Mm. Han var mycket äldre än vad Erlander var. Vi ska komma ihåg att Erlander vid den här tiden var en väldigt ung statsminister. Ja, just det. Oprövad. Han behövde Undén för sin ställning. Han ville hela tiden behålla Undén som utrikesminister. Mm. Men han hade samtidigt ett behov av att bygga upp en realistisk utrikespolitik, ja, med förankring i väst. Och det var Hammarskjöld som gjorde det jobbet, ja, åt honom. Sen är det ett datum, 1948, den 23 februari, som på något vis påminner om det som hände 24 februari 2022. Nämligen att dåvarande Sovjet och nuvarande Ryssland flytta fram positionen och bestämmer sig för att ta över makten i ett grannland. Det känns som att det finns en del likheter med den tiden och vår tid. Ja, det gör det. Men man ska nu inte överdriva det. Jag tycker du drar det lite för långt. Mm. Alltså, vad som hände för 2022 var ju ett anfall mot en grannstat. Mm. Brutalt. Och utan förskoning. Vad som händer den 23 februari 1948 är ju att det är riktigt att Moskva då flyttar fram positionerna i förhållande till Finland. Men det handlar ju då om att... Prag. Ja, och Prag naturligtvis, just det. Mm. Prag. Men Prag är ju mer komplicerat. Där handlar det ju om att de inhemska kommunisterna med uppbackning från Moskva sopar ut andra partier och kommunisterna skapar en diktatur, ja, gör en diktatur, ja, av det som var en tjeckoslovakisk demokrati. Ja. Och där Tjeckoslovakien var det enda land faktiskt som hade en stark demokratisk tradition i Centraleuropa. Mm, mm. Och den försvinner, den demokratin går ju i graven då. Ja. 48. Och den moraliska frågan, det är det jag menar, att i båda fallen så uppstår den moraliska frågan, hur ska vi förhålla oss till den här imperialistiska makten som ju Sovjet faktiskt var och som Ryssland har blivit i våra dagar också. Ja, och det fanns ju en rädsla för vad Stalin skulle ta sig till.
1948. Mm. Och det är ju den rädslan som leder då till att NATO upprättas så småningom i början av 49. Och det var intressant att läsa också om den här, de här dokumenten och den överenskommelse som man gjorde när man orienterade sig åt väst under Hammarskjölds överinseende och Erlanders då bland annat. Och då skriver du att det finns både en offentlig del och en hemlig del. Och det är ju spännande som vi som inte är diplomater inte har insikt till. Jag vet inte var du har hittat källmaterial till det här. Och... Ja, alltså vad jag syftar på då är ju hur det var vid den här tiden. Ja. Det fanns en synlig del som var synlig för medborgarna. Och så fanns det en osynlig del som var osynlig för medborgarna. Och till och med för en del i regeringen. Och till och med för en del i regeringen. Och som man inte pratade om. Därför att det var ju känsliga saker det här. Det är naturligtvis så att varje ansvarsfull svensk regering i det läge som vi befann oss då 1948-49 måste ju tänka efter hur vi har vår neutralitetsdoktrin. Mm. Och Hammarskjöld var väldigt klar över för sin del att den hade med Finland att göra. Vi kunde inte röra oss västerut för att skulle sätta finnarna i klistret. Ja, ja. Då hamnar ju Finland precis som nu i en nyckelposition. Ja, absolut. Så är det då med den där neutralitetsdoktrinen. Men samtidigt så måste ju regeringen också ta ansvar för vad händer om vi inte lyckas. Mm. Med att upprätthålla den här neutraliteten. Ja. Man måste ha en plan för att försvara landet. Mm. Om man skulle hamna i ett läge där Sovjetunionen försöker ge sig på de nordiska länderna. Mm. Ungefär som nu, fast annorlunda naturligtvis. Ja. Och rent skarpt läge blir det ju sommaren 1952. När två plan skjuts ner, det ena tar ett tag innan man listar ut om det faktiskt har skjutits ner DC-3 och sen kommer Catalina-planet därefter. Och där har du, precis som jag har gjort, studerat Tage Erlanders dagböcker. Och det är ju väldigt intressant att följa det där dramat. Ja. Och Hammarskjöld spelar ju någon slags nyckelroll där också, för Undén är på semester och inte hemma. Undén är på semester. Och det tycker inte Erlander om. Nej. Där, just när man tittar på det här förhållandet Erlander och Undén Hammarskjöld så är ju den här dagarna i juni 1952 är väldigt intressanta. Ja. Därför att Undén var i det här läget en trygghetsfaktor på något sätt för den unga Erlander. Mm. Han ville ha hem Undén. Men i krisens inledning så är det Hammarskjöld som hanterar för UD. Han är ju statsråd i UD då och det är han som är vikarierande utrikesminister kan man säga. Och han hjälper biträdare Erlander och Erlander vill ju gärna tro att det här inte ska vara något riktigt allvarligt. Det ska inte vara en sovjetisk plan att flytta fram positionerna i Norden som sätter oss i ett väldigt utsatt läge. Mm. Utan det ska helst ha en annan förklaring. Mm. Och det där Hammarskjöld är ju då, diskuterar ju även möjligheten med Erlander av att det här kan vara en medveten sovjetisk framstöt för att komma åt Finland och Sverige. Mm. Och man noterar ju när den här krisen är över, då skriver Erlander i sin dagbok att ja, men det här skötte han ju faktiskt väldigt bra, det här Hammarskjöld. Han kanske inte kan det här med politiken riktigt, där är det nog tryggare att luta sig mot Undén. Jag tycker att det här är ett av de få tillfällen där Erlander ger Hammarskjöld ett dåligt betyg. Ja. Alltså. Han tycker att det blir ordning på torpet när Undén på torsdagen i krisveckan kommer tillbaka från Rom. Ja. Jag säger i boken att det nog delvis hade ju, alltså jag tror att Undén hade en väldig tyngd och jag tror att man även på borgerligt håll, det kan låta konstigt så här många år efteråt, hade en överdriven respekt för Undén. Man sa inte så gärna emot honom tror jag. Mm. Så att det där, och var tog Hammarskjöld vägen är lite grann Erlanders fråga. Ja. När han semestrar med sin hustru i Värmland efter att krisen är överstånden. Men sen händer det ju saker våren därpå. Tryggve Lie kan inte sitta kvar längre som FNs generalsekreterare. Han har inte förtroende.
Och det läggs fram lite olika namn ur hatten som man prövar. Du skriver till och med att man prövar Gunnar Myrdal. Fast då fick du kalla kårar genom State Department i USA. Det hade nog varit ett lite väl drastiskt beslut också. Jag kan säga det här, Gunnar Myrdals namn var uppe till diskussion. Det var inte då, utan det var lite, det var tidigare. Det var några år dessförinnan när den här frågan. Och då, det var då som man i amerikanska State Department tyckte att det här var väl ändå att gå för långt. Ja, det var kanske lite väl diplomatiskt. Drastiskt. Men varför föreslås Dag Hammarskjöld, denne minister från lilla Sverige? Alltså min förklaringen till det har ju ofta varit, det var ett par olika förklaringar. Det ena då att Hammarskjöld kom från ett neutralt land och det förutsattes på något sätt att det var i det här läget så var det inte så dumt med en generalsekreterare från ett av de neutrala länderna i Europa. Eller kanske till och med från ett av de neutrala länderna i andra delar av världen. Det sades också att Hammarskjöld var en tjänstemannasjäl och man trodde inte han skulle ställa till med så mycket. Ställa sig i vägen för stormakternas ambitioner eller strävanden på ett sätt som skulle kunna leda till splittring och konfrontation i FN. Men jag tror inte riktigt på den där. Det här var på sina håll faktorer, men det alldeles avgörande här är att det är väst som vid den här tiden dominerar, har makten i FN. Mm. Det är ju före avkolonialiseringen. Mm. Alla de här medlemsstaterna som nu sitter i FN, de fanns inte då. Det är rätt få länder som röstar om saken. Ja, det är rätt få länder som röstar om saken. Ja. Det är Västeuropa och Nordamerika, det är också Latinamerika, de latinamerikanska centralamerikanska och latinamerikanska länderna. Och naturligtvis länderna också i Östeuropa och Sovjetunionen och sådär. Men inte ens Kina är ju, det är ju då Taiwan som representerar Kina. Men man måste ju ha ett namn som kan accepteras av Moskva eftersom Sovjet har veto i säkerhetsrådet. Det måste man ha. Ja. Och då är Hammarskjöld den här kompromisskandidaten. Då är Hammarskjöld ett av de namn som läggs på bordet. Och det är britter och fransmän framförallt som för fram hans namn. Och det gör de därför att de vet precis vem han är. Mm. Och det vet man också i Washington. Och det är här makten ligger i dåtidens FN. Och varför vet man det? Jo, därför att man har ju förhandlat med Hammarskjöld i alla de här viktiga frågorna om samarbetet med väst på alla plan. Och de vet hur Hammarskjöld tänker och de vet hur hans syn på Europa och på världen och på Sveriges roll i världen ser ut. Och de har ett stort förtroende för honom. När den amerikanska FN-ambassadören ringer till sin utrikesminister i Washington för att förklara för honom att nu har Dag Hammarskjölds namn kommit upp på bordet, så säger han, det här är då en man som senare skulle bli rätt känd, som heter Henry Cabot Lodge. Han ringer till utrikesminister Dulles och säger han om Hammarskjöld, I think he's as good as we can get. Mm. Bättre kan vi inte få. Mm. Och i rummet sitter då Hammarskjölds främsta, det är en slump tror jag, men de sitter där, hans främsta kontakter i Washington bland annat, den amerikanske stjärndiplomaten Paul Nitze, som talar om för Dulles att det här är bra, honom ska vi ta. Mm. Verkar väl komma lite grann som en blixt från klar himmel. Märker jag när jag har tjuvläst, jag ägnade dagarna innan här åt att titta i Erlanders dagböcker. Han vet ju ingenting om det här förrän det helt plötsligt är färdigt. Och här är det så kul också att fundera över hur människor reflekterar bara över saker när de är i en sån här process. För då kommer Hammarskjöld till Erlander och ställer frågor om jobb. Efter de här 4 åren, för han tänker, ja, efter 4 år, då är jag ju färdig med det här. Kan jag inte få bli landshövding i Uppsala då? Det vore så kul. Så det är det som ligger. Det är väl pappan som spökar där, får man anta. Ja. För den här tanken på att han skulle bli landshövding i Uppsala, den dyker ju upp i många olika tillfällen. Också vid det här tillfället. Men då hamnar han alltså på den här stora höga posten. Och bakom kulisserna så är det andra personer också som förekommer. Och jag tänkte, du skriver en del om Sverker Åström. Jag tycker han är intressant. För i min forskning om svensk 1900-talspolitik så är det 2 gestalter som hela tiden är bakom kulisserna och aldrig syns nästan. På 70-80-talet är det Ebbe Carlsson. Och nästan hela tiden i internationell politik så är det Sverker Åström. Och du skriver någonting om att Hammarskjöld var förbildad för Åströms smak och ställde dessutom för höga moraliska krav.
Har du någon bild av Sverker Åström? Ja, alltså Sverker Åström var en mycket framträdande diplomat. Alltså. Han var en mycket skicklig diplomat. Han spelade ju en roll i svensk utrikesförvaltning från andra världskrigets slut och framåt. Och det som är nytt i min bok tror jag är det här att det visar sig när Hammarskjöld ska bli statsråd 1950, slutet av 1950, så går Hammarskjöld till utrikesminister Undén och så frågar han: om jag tar det här jobbet då som statsråd, vem tänker du ge mitt jobb till? Vem tänker du ge mitt jobb till då? Och då säger Undén att ja, det kanske förvånar dig, men jag har tänkt på Åström. Mm. Det här är ju väldigt överraskande eftersom Åström vid det här laget bara var 34 år alltså. Och Hammarskjöld vänder sig bestämt emot tanken, säger till Undén att han tycker inte det är en bra idé att göra Åström till kabinettssekreterare. Bland annat därför att han är väldigt ung. Det skulle ha varit en revolution på UD att få en 34 eller 35-årig kabinettssekreterare. Ja. Sen gör du en intressant linje där du drar in ut den här linjen med Erlander, Hammarskjöld via Ingvar Carlsson, Göran Persson, Stefan Löfven. Och då noterar jag att du nämner inte Olof Palme, Sten Andersson och Margot Wallström, utan det är en annan utrikespolitisk linje här som bildas där Hammarskjöld spelar en roll i svensk politik. Ja, alltså vad jag menar... Alltså det är viktigt där för mig att säga att den här frågan om NATO-medlemskap, den var inte aktuell 1948-49 eller efterföljande år. Man prövade det här med nordiskt försvarsförbund och det blev inget. Ja, och vad man sen istället fick var en alliansfrihet som var västorienterad. Och NATO-medlemskap var inte aktuellt och Hammarskjöld stod bakom den linjen. Men jag har ju hittat då dokument som visar hur Hammarskjöld tänkte kring NATO-frågan. Mm. Men det är vad han tänkte, inte vad han sa. Ja, det vill säga han gick in på de här frågorna i slutna sammanhang där ingenting... Och där var det ju så att han tyckte då att han såg framför sig att om Sovjetunionen satte Sverige under tryck på allvar så skulle detta tvinga oss att närma oss NATO. Mm, mm. Så långt gick han när han tänkte högt på sin kammare. Nej, men jag tolkar det mer som en pragmatisk utrikespolitisk än de som är mer aktivistiska. Men de här, alltså, när jag säger att politiker som Göran Persson och Stefan Löfven och jag vet inte om jag kanske lämnar Ingvar Carlsson i det sammanhanget också. Det är samma syn på behovet av ett nära samarbete med väst och samma pragmatiska syn på vår utrikespolitik. Ja. Och sen har jag ju också då ett resonemang om att det finns ett släktskap tycker jag mellan Dag Hammarskjöld och Magdalena Andersson. Nu är ju Dag Hammarskjöld inte socialdemokrat, det ska vi ha klart för oss, men han jobbade ju i en socialdemokrat under en tid då socialdemokratin helt dominerade svensk inrikespolitik och det var en socialdemokratisk statsminister han tjänade. Jag gör ett försök att positionsbestämma Hammarskjöld även inrikespolitiskt. Jag tycker att han står till vänster om mitten inrikespolitiskt. Mm. Och det tror jag har att göra med... Alltså han var ju ekonom. Han tillhörde Stockholmsskolan. Men jobbar väldigt nära Wigforss. Ja. Och han hade... hans generation... Den viktigaste erfarenheten var depressionen. Och att staten kunde spela en roll för att underlätta för medborgarna när det ekonomiska läget var som sämst. Det var någonting som Hammarskjöld hade sett och upplevt. Jag tror det hade betydelse för hans syn på just på den ekonomiska politiken. Då blir han då FNs generalsekreterare och hamnar i en rad olika internationella kriser under 50-talet. Av vilka tittarna kanske inte känner till så många eller så noga. Vilka tycker du är den viktigaste där han gör en insats under 50-talet? Hans mästerstycket för Hammarskjölds del. Alltså jag går igenom framförallt tre kriser där i rätt stor detalj. Och mästerstycket här är hans Suezkrisen 1956. Mm.
där FN upprättar sin första militära fredsbevarande styrka. Och då ska man ha klart för sig en sak som är väldigt viktig och som nästan alltid missas. Suezkrisen handlade ju om ett anfallskrig mot Egypten som sattes igång av Israel, Storbritannien och Frankrike. Och detta gjorde amerikanerna mycket upprörda, framförallt delvis därför att de inte visste, britter och fransmän höll detta hemligt för amerikanerna, som ju var storebror i det västliga lägret. Medan, därför att Egypten hade tagit över Suezkanalen. Ja, precis. Egypten hade nationaliserat Suezkanalen, det var detta som utlöste den här brittiska och franska reaktionen. Amerikanerna vill sätta stopp för det här alltså. Och de använder ju också den makt de själva har. De drar åt penningkranen så att brittisk ekonomi, som ju var skakig efter andra världskriget, får inte det understöd den behöver, och de skulle inte ha kunnat. De tvingas delvis därför att byta politik. Och här har vi tre permanenta medlemmar i säkerhetsrådet som är osams med varann, och generalsekreteraren måste klia sig i huvudet och klura ut en strategi för detta. Ja. Och då säger han att en generalsekreterare tar i allmänhet inte ställning i konflikter mellan medlemsstaterna. Men det finns undantag, och det här är ett sådant undantag. Och men då vet han ju att han har amerikanerna i ryggen. Det är det här som är det avgörande. Han har amerikanerna i ryggen. Folk lyssnar på honom därför att man vet att bakom hans rygg står amerikanerna. Amerikanerna vill att FN ska sätta stopp för det här kriget. Och den här idén med en fredsbevarande styrka kommer då upp. Det är från början en kanadensisk idé, och man behöver jobba lite med Hammarskjöld för att övertyga honom att det här är genomförbart. När Hammarskjöld ganska snart fattar att det här är något som man bör göra, så visar han ju upp alla sina formidabla sidor alltså, och får ju en fredsbevarande styrka på plats på ett par veckor. Alltså. Mm. Det är, med tanke på att det här var ett pionjärjobb, så får man ju säga att det var snabbt agerat av FN och av Hammarskjöld. Och det var mycket tydligt från amerikansk sida, från den amerikanske presidenten själv, Eisenhower, att man får inte lägga det här i en FN-kommitté där man sitter och tragglar om det dagarna ända, utan lägg det här på generalsekreteraren. Mm. Vi har, och underförstått, vi vet att om vi gör det så kommer det att hända saker. Ja. Och det hade man lärt sig då när Hammarskjöld genom framgångsrik diplomati lyckades få hem amerikanska fångar från Koreakriget från Peking. Precis. Så det är ju väldigt många allvarliga konflikter som äger rum här samtidigt, storpolitiskt. Ja, det är det. Och sen så kommer naturligtvis den allra svåraste konflikten, som jag skriver utförligt om, och som är nämligen Kongo-krisen. Ja, för då glider vi ju över i det som mycket av diskussionen, förstår jag, i den här biofilmen handlar om också. Och för många tittare är det kanske oklart. Vad handlar den här konflikten i Kongo egentligen om? Den handlar om... Det här, Kongo hade ju varit en belgisk koloni och skulle nu få sin självständighet. Men var helt otillräckligt förberett på denna självständighet av kolonialmakten, och hade ju egentligen inte förutsättningar att klara den här självständigheten och upprätthålla ordningen. Och det utbyter med samma när självständigheten, man firar självständigheten, den inträder 1 juli 1960, men det blir tämligen omgående kaos i landet. Och två provinser försöker omedelbart bryta sig ut. Ja, och den viktigaste av dem är Katanga då. Katanga är det ekonomiska navet i Kongo, eller var det ekonomiska navet i Kongo, med stora mineralrikedomar. Mm. Och hela den kongolesiska statsbildningen, som den då såg ut, dess framtid står på spel. Och det finns en belgisk befolkning, framförallt en vit befolkning i Kongo, som känner sig hotad av den oreda och den
och också rädd för militära övergrepp från den kongolesiska krigsmaktens sida. Och Sovjet vill in och ha inflytande och alla stormakterna vill in här. Och FNs generalsekreterare måste in och försöka göra en insats här. Ja. Hur lätt eller svårt är detta? Det måste han. Ja, hur lätt eller svårt? Alltså, kanske först säga att han måste det därför att han har jobbat med de här frågorna av kolonialisering. Hammarskjöld såg ju att FN skulle inte längre förbli ett västdominerat FN, utan det var en våg av nya medlemsstater, bland annat Kongo var på väg in, och det här skulle helt förändra karaktären. Han ville att FN skulle stå fadder, lite grann stå fadder för de nya medlemsstaterna. Och att då säga, när det strulade på allvar i Kongo, säga att det här ska FN inte ha med att göra, det skulle ha varit en omöjlighet för Hammarskjöld. Och det fanns ett amerikanskt tryck på Hammarskjöld här också, att FN skulle ställa upp. Eisenhower ville inte skicka amerikansk militär in i Kongo, utan det här skulle FN ta hand om, precis som i Suezkrisen. Och det är alltså frågan, hur svårt är det här? Ja, det här var det svåraste som Hammarskjöld någonsin företog sig, och det blev också ett partiellt misslyckande, bara partiellt, men man får ändå säga att partiellt så blev det ett misslyckande, och han gjorde ganska många misstag i hanteringen av den här krisen. Det är lätt naturligtvis att säga det så här 60 år efteråt. Och samtidigt är det förklarligt också, för att Kongokrisen pågår ju fortfarande. Ja, det är stridigheter, det är många människor som dör i de här krigen. Och det är svårt att förstå för oss som inte är. Kongo som statsbildning har aldrig blivit riktigt stabil. Men sen hände ju det här olyckliga då, att flygplanet ramlar ner på vägen till Ndola i Zambia. Och du går igenom det väldigt, väldigt kort i själva huvuddelen av kapitlet, och sen går du igenom det lite noggrannare i slutet. Men vill du bara säga någonting om vad du tror hände? Ja, jag vet inte vad som hände. Nej. Jag vet inte om det här var en olycka som det hävdades, eller om det kan ha varit sabotage mot Hammarskjölds plan. Det är ju först på senare år som den här sabotageteorin har fått luft under vingarna. Mm. Vad jag framförallt ville göra med mitt kapitel om Ndola, om kraschen i Ndola. Ndola var den plats i nuvarande Zambia där planet störtade. Mm. Var att sopa undan några av de mest ögonfallande konspirationsteorierna. Att man från amerikansk eller brittisk sida skulle ha varit ute efter Hammarskjöld. Det faller, menar jag, på sin egen orimlighet. Och däremot så vet jag inte hur det var. Alltså, det här pågick ju ett krig mellan Katanga och FN. Alltså den här utbytarstaten Katanga och stöd eller halvt stöd av Belgien, Storbritannien och Frankrike hade också ett finger med i den där smeten. Men var de här ekonomiska intressena som fanns i Katanga, och var de rasistregimerna som då dominerade södra Afrika och som hade band, väldigt tydliga band till Katanga, vad de höll på med här, det vet jag inte, och jag garderar mig därför att säga att jag vet helt enkelt inte. Och det är nog en riktig slutsats. Vi ska inte spekulera mer än vad vi har fog för. Men det vi kan säga en del om är ju om Hammarskjöld som person. Och det gör du ju genom den här dubbeltydigheten i boktiteln, Helgon och maktspelare. Han är både den ena sidan och den andra sidan, och han är både idealist och pragmatiker. Men jag tänkte vi skulle säga någonting om det här med kulturpersonen Hammarskjöld. Ja. Han är ju väldigt kulturperson, till och med akademiledamot. Ja. Och det otroliga tycker jag är att han orkar mitt under brinnande Kongokris ägna ganska mycket tid åt sitt medlemskap i Svenska Akademin. Ja. Han sitter på distans där och matchar fram en Nobelpristagare i litteratur. Ja. Nämligen den franske poeten Saint-Jean Peirce, som får priset just den här hösten 1960 när Kongokrisen härjar som värst. Och när Hammarskjöld sitter vid generalförsamlingen, det som väl de som har
sett någonting av Hammarskjöld på tv eller på film. Det de har sett är när i allmänhet när generalsekreteraren sitter på podiet i generalförsamlingen och den sovjetiska ledaren Chrusjtjov sitter i bänken och bankar med nävarna och skäller på Hammarskjöld och vill montera ner hela generalsekreterarämbetet. Mm. Och Hammarskjöld samtidigt, han försvarar sig med kraft och polemisk spets mot Chrusjtjov. Men det är också så att han på ledig tid ägnar sig åt att matcha fram Sergej Pers till Nobelpriset. Ja, men det är också lite rolig episod som du återger. När han sitter och diskuterar med Chrusjtjov i annat ärende, men de sitter mest och blir osam som litteratur. Ja, just det. Och det var ett annat Nobelpris där Hammarskjöld var väldigt engagerad. Alltså det här är de två Nobelprisen där han verkligen drev en linje i akademin. Ja. Och det var 58 års pris och det var den sovjetiske poeten och romanförfattaren Boris Pasternak som fick priset. Det blev ett väldigt liv i Moskva för han var inte en författare som regimen gillade och han frystes ut och det blev och Hammarskjöld såg en stor ande i Pasternak och försökte och gav honom sitt stöd i den här. Men Krusse tyckte inte Doktor Zjivago var en bra bok och Nej, just det. Och Hammarskjöld tar upp det där. Det är faktiskt Hammarskjöld som för ämnet på tal. Ja. Och det är ju efter den här hösten då där det har varit så stormigt kring Pasternak och och Chrusjtjov härsknar till alltså. Mm. Sen är det ju en annan bok som återkommer i Hammarskjölds liv och det är Thomas A. Kempis om Kristi efterföljelse. Vilken roll spelar den för Hammarskjöld? Jag tror att jag är ju inte teolog och jag kan inte analysera om Kristi efterföljelse. Men det är klart att för Hammarskjöld var lärjungaskapet, han såg sig nog som en Kristi lärjunge. Mm. Och det var det som inte kristendomskritikerna fattade, tycker jag. Att vad innebär det att vara kristig lärjunge? Det innebär inte att man... Hammarskjöld hade ingen direkt kontakt med högre makt. Det var ju det man föreställde sig som gjorde att han fick liksom något slags recept från ovan på hur han skulle uppträda i olika storpolitiska kriser. Men för jag märkte ju det i Erlanders dagbok när han har läst Vägmärken och han blir alldeles förfärad. Ja, visst. Det här kunde ju bli jättefarligt. Ja, han jämförde till och med Hitler. Ja, visst. Det är oerhört starka ordalag som också vittnar om den här svenska sekularismen. Den vanligtvis så sansade Erlander och som hade växt upp i frisinnad miljö i Värmland. Och väl hade en pappa som, hur var det, var han kantor? Han var fromma missionsförbundare. Så att det är ju obegripligt för mig att han var så påverkad av den här debatten att han liksom har egentligen samma hållning som Olof Lagercrantz och Ingmar Hedenius till Hammarskjölds kristna. Men det är väl så att Hammarskjöld bär med sig den här boken i sin portfölj hela tiden när han har möjlighet. Just det. Alltså jag tror han läser dessa ständigt, dessa medeltida mystiker som var stora. De betyder mycket för honom. Till och med när planet kraschar. Ja. Det säger ju någonting. Ja, visst. När jag är ute och föreläser så får jag ibland frågor som just senast så handlade om Hammarskjöld som dök upp helt oförhappandes. Någon som frågade om Hammarskjöld och beskrev honom som en individualist. Och jag var väl inte riktigt överens med honom där. Vad skulle du säga? Är Hammarskjöld en individualist eller inte? Ja, det beror på vad du menar. Ja, precis. Är en individualist. Jag skulle inte se honom som individualist. Nej, jag höll inte heller med faktiskt. För du återger en sån väldigt intressant episod just när han har blivit omvald som generalsekreterare. Ja, och han sitter i generalförsamlingen och han håller ett stort tal och folk håller tal till honom så här och de applåderar. Och då skriver han några rader ur Fader vår. Ja. Skriver han på en lapp där i generalförsamlingen. Det tycker jag är... Och daterar det dessutom med klockslag när han tecknar ner det. Ja. Alltså,
Nej, alltså, han hade en... För mig är det så att han hade... han hade en kristen tro det betyder inte att han inte ibland tvivlade, men han hade grundläggande var att han hade en kristen tro och att han ett liv i självutgivelse och samhällstjänst var liksom hans ideal. Ja. Nej, för jag tyckte det är storslaget att tänka sig den scenen när nästan mäktigaste mannen i världen sitter och skriver helgat var det ditt namn. Mäktigaste mannen i världen var han inte. Nej, men man har den mäktigaste rollen storpolitiskt och skriver att det här handlar inte om mig utan det handlar om ett annat rike som är större än det politiska också. Men sen är han ju också en svårbegriplig ledare ibland. Och det är en annan lapp som du återger som jag tycker är så intressant. Mitt under Suezkrisen, då skriver han en lapp och skickar till den brittiska ambassadören som han tydligen tycker är viktig. Ja. Kan du berätta vad det innehåller, budskapet på lappen? Nej, jag kommer inte ihåg det i detalj. Men, nej, för du begriper ju. Nej, det går inte att begripa vad Hammarskjöld egentligen säger. Och inte ens när en av dem som var inblandade i det där var ju en brittisk diplomat som sen blev politiker som heter Douglas Hurd. Och när han ska skriva sina memoarer så tar han fram den där. Han kommer ihåg den där lappen. Han ska skriva några sidor om Hammarskjöld i sina memoarer. Ja. För det var ju, han var ung brittisk diplomat och fick följa med sin ambassadör när ambassadören träffade Hammarskjöld. Mm. Så han hade en uppfattning om vem Hammarskjöld var och han vill skriva om detta. Och så kommer han ihåg den där lappen. Så tar han fram den och läser den igen. Och 60 år efteråt förstår han inte. Vad är det Hammarskjöld egentligen har skrivit här? Man skulle kunna tolka det som att han vill avgå själv. Ja, eller han vill att brittiska regeringen ska avgå. Men något vill han. Ja. Alltså den här dunkelheten hos Hammarskjöld. Det är ju inte bara, det här är ju ett litet anekdotiskt exempel då på vilka uttryck den kunde ta sig. Någon läsare gjorde mig uppmärksam på att det finns faktiskt Gunnar Hägglöfs memoarer, en del som jag inte har läst, en tidigare del av Hägglöfs memoarer, där skriver han om hur han var i riksdagen med Hammarskjöld under andra världskriget. Jag tror det är riksdagen, jag tror inte det är regeringen, jag tror det är riksdagen. Och så gör Hammarskjöld en föredragning och så blir det en paus och så säger Hägglöf till Hammarskjöld, tror du att de verkligen begriper vad du säger? Och då svarar Hammarskjöld, då ler Hammarskjöld milt och så säger han till Hägglöf ungefär att du ska se att det här lönar sig för det kommer inte bli så många frågor på det här efter föredraget. Ja. Alltså dunkelheten som ett medvetet vapen. Ja. Men du gör ju också någon notering att i och med att han är en här kulturpersonen så undrar du om förstod de andra ministrarna i regeringen? Ja. Kunde de föra den här typen av kulturella samtal med honom? Alltså regeringen hade ju flera som var, alltså en som absolut var, som Hammarskjöld absolut såg som sin jämlik och sin var Ernst Wigforss. Ernst Wigforss var ju docent i nordiska språk, tror jag. Ja, jag tror det också. Vid Lunds universitet. Östen Undén var professor, juridikprofessor. Mm. Så att det var en nivå på... Men det var förvisso inte alla statsråd, tror jag, som hängde med i... Och Erlander brukade ibland lite trött sammanfatta föredragningen med. Då gör vi väl som herr Hammarskjöld säger. Nej, men om man ska utvärdera Dag Hammarskjölds insats, både som politiker och som diplomat, då tolkar jag det som att du menar att Kongo är det svåraste misslyckandet. Kongo är på de svåraste misstagen gör Hammarskjöld i Kongo. Mm. Och du beskriver honom också som att han är ju inte en social man. Nej. Utan han är lite mer inbunden. Ja. Och är det en styrka eller en svaghet i den roll som han hade? Det där kan man fundera på. Alltså, småprat var inte Hammarskjölds. Men han hade ett väldigt ett arbetslag runt omkring sig med vilket han var väldigt sammansvetsad. Men det var en ganska liten grupp. Hans förmåga att skärma av och att fokusera på de stora problemen var ju på många, många sätt en tillgång. Mm. Men någon mysgeneralsekreterare var han inte. Nej. Alltså Trygve Lie var ju en mycket, mycket mer lättillgänglig politikertyp som...
som ständigt hade samtal med dem, med medarbetare som han, när han rörde sig ute i FN-skrapan. Mm. För Hammarskjöld var ensamheten och avskildheten en viktig sak också. Den var viktig för hans personliga liv, men det var också viktigt, tror jag, för hans yrkesliv. Och det kan ju finnas en dygd i det också, att vara, och det var det som gjorde att Trygve Lie inte kunde fortsätta. Ja, han kunde ju på ett sätt framstå som social och trevlig på ett sätt, men han fungerade inte riktigt. Men problemet med Lie ska jag inte säga, utan att det blev en kollision mellan Lie och Sovjetunionen som gjorde att Sovjetunionen ville inte ha kvar, de erkände honom inte längre som FN-generalsekreterare. Men sen beskrev du också, det visste inte jag, att han satt ju kvar på sitt kontor när Hammarskjöld hade börjat och spred lite elakheter om Hammarskjöld. Det gjorde han en månad. Han satt på det där kontoret en månad efter att Hammarskjöld hade tillträtt, och det där var ju inte bra. Det är aldrig bra när en efterträdare sitter kvar i... Och när det, han har fått, han eller hon har fått en, någon annan som ska liksom komma i de där skorna som är, om man ska bli en bra generalsekreterare, så bör man få starta utan att ha en överrock i form av, eller underhuggare i form av företrädare. Ja. Däremot så beskriver du handlingskraften som ett av hans viktigaste drag. Vilka tycker du är de viktigaste exemplen på hur det har visat sig? De viktigaste exemplen på detta är ju, för det första, röjningen av Suezkanalen är ett paradexempel på Hammarskjölds handlingskraft. Det var ju inte bara så att han fick den fredsbevarande militära FN-styrkan på plats på några veckor, utan det var också så att Nasser hade ju, och Egypten, de hade då för att stoppa anfallet så hade de försökt blockera kanalen genom att spränga broar och sänka fartyg i kanalen, så den var helt, och man behövde ju få igång trafiken i kanalen igen, och då behövde man organisera en röjningsstyrka, och engelsmän och fransmän ville gärna göra det där, men de hade ju satt igång kriget, så det var inte möjligt att, och Hammarskjöld ville inte att man skulle försöka anlita dem, utan i slutändan så organiserade Hammarskjöld en FN-styrka under en amerikansk general som hade erfarenhet från andra världskriget då, som på röjningsarbete, och de röjde Suezkanalen väldigt snabbt och väldigt billigt. Sen är det naturligtvis också Kongo. Han fick ju FN-styrkan i Kongo, den militära, kom ju på plats 14 juli, tas beslut att FN ska ställa upp. Två veckor efter att Kongo har blivit självständigt. Mm. Och tusentals soldater finns på plats på ett par dagar. Alltså. Ja, ja. Det är ju, och ganska snabbt växer den där FN-styrkan och blir riktigt stor. Som mest var den 20 000 man. Mm. Och det där är också ett sånt här glansnummer av Hammarskjöld. Ja. När det gäller just handlingskraften. Mm. För jag förstod det som du beskriver, det att det var inte lätt att förhandla med han Lumumba som var ledare. Jag tror du beskriver, eller att du citerar Hammarskjöld som att han var som ett stort barn och försöka... Ja, alltså, just det. Det var Hammarskjölds uppfattning, och det är nog också min uppfattning, att det var inte lätt att ha att göra med Lumumba. Mm. Men det avgörande gäller, och det vill jag nog ha sagt här, det är att Hammarskjöld, det finns en tro, inte minst hos de som närmar sig Hammarskjöld från andliga utgångspunkter, att Hammarskjöld kunde försätta sig i det de kallar ett boberskt tillstånd. Mm. När man, enligt Martin Buber. Ja, den tysk-judiske filosofen som Hammarskjöld ju umgicks med mot slutet av sin tid som generalsekreterare. Och när man kunde se på världen med en, och på läget med en andres blick. Mm. Alltså motparten på andra sidan förhandlingsbordet. Och att Hammarskjöld här skulle ha en särskild gåva. Jag vet inte. Hammarskjöld var intresserad av Buber. Men jag ser, när det gäller Lumumba så var det en total kollaps. Alltså Hammarskjöld, det är nästan inte tryckbart det Hammarskjöld säger om Lumumba. Jag är inne på det där i boken. Han säger till exempel, amerikanerna säger att Hammarskjöld säger att vi ska visa vilket slags människa Lumumba är. Mm. Då är man mycket långt från vägmärken, kan jag säga. Mm. Och det här är
där riktar jag vad jag menar är befogad kritik mot Hammarskjöld. Inte därför att det skulle, inte så att det skulle varit lätt att få en fungerande relation med Lumumba, men han var Kongos första premiärminister, hade framgått ur allmänna val, och man kan som FNs generalsekreterare och med ett uppdrag då att få FN då och återupprätta stabilitet i Kongo, så kan man inte bara nonchalera Kongos premiärminister. Man måste åtminstone försöka, det skulle nog Bober också ha tyckt, etablera en fungerande relation till den regeringschef. Men det är ju fint att du på något vis ger en realistisk bild av Hammarskjöld som person och som ledare och inte bara gör en hagiografi. Och det är ju ett habilt arbete som, jag menar, du är ju diplomat i grunden, men här gör du ju ett habilt historikerarbete och det uppskattas ju. Men man kan ju fråga, vad har förändrats i din egen bild av Hammarskjöld sedan du började göra den här studien? Jag ser ju tydligare vem han var, tycker jag. Jag ser tydligare hans... Han hade en syn på världen, han hade en syn på FN och på FNs roll och vad han skulle kunna uträtta som generalsekreterare, men han var också en resultatpolitiker. Principer var bra, men i värsta fall fick man tänja på de där principerna ibland. Man fick inte, det vill säga, han gjorde inte som pappan, det vill säga höll på principerna och neutralitetsrätten till varje pris. Det går som en röd tråd genom, det gällde hans roll i svensk politik och det här västliga samarbetet, det gällde hans roll i FN. Också den här, alltså att han sysslade väldigt mycket, hela förutsättningen för hans insatser både i svensk politik och som FNs generalsekreterare var ett långtgående samarbete med väst. Och det var naturligt, man skulle ingen generalsekreterare i FN på 1950-talet när väst var politiskt dominerande i FN skulle ha kunnat åstadkomma någonting utan ett samarbete framförallt med USA. Ja. Och det ligger också en moralisk dimension i det, att inte samarbeta för nära med diktaturerna. Absolut. Du försöker hålla dig nyanserad, sådär, men du ger ju ändå ett tydligt omdöme när du kallar Hammarskjöld, han är den bästa generalsekreterare som FN har haft. Varför är han det? Av det skälet att han hade en väldigt klar uppfattning om när han tillträdde om vad han ville göra av sitt generalsekreterarskap. Han såg till, han var också, kunde också tänka organisatoriskt och budgetmässigt. Han kunde skaffa sig de instrument han behövde. Och han etablerade samarbete med stormakterna som han behövde för att kunna spela den rollen. Och han gjorde en, alltså där är det viktigt också att förstå den här skillnaden mellan Hammarskjöld som människa och hans syn på Europa och på världen. Han var starkt antikommunistisk. Vi har ett särskilt kapitel då där jag försöker visa det. Men det var också så att han insåg ju självklart att han som generalsekreterare, han hade ju det här utvecklade samarbetet med USA, men han behövde ju också ha ett fungerande förhållande till Sovjetunionen. För om han inte hade haft det, så skulle inte Sovjetunionen ha låtit honom städa upp i olika sammanhang och bidra till konfliktlösningen i olika sammanhang på det sätt som han gjorde. De fram till Kongo så tolererade de i stort sett detta. Det var ju det som gjorde att Kongo blev också ett misslyckande. Relationen till Sovjetunionen bröt ihop över Kongokrisen. Och det som är bortglömt är att han också fick en förstörd relation till Frankrike. Framförallt var de Gaulle förstod sig inte på Hammarskjöld. Och jag har ett särskilt kapitel om hans förhållande till Frankrike. Han var ju stor vän av Frankrike, men de Gaulle förstod han inte. Jag försöker hitta något citat från vägmärken som du använder i boken som en slags summering. Och det som jag hittade, som jag tyckte, vi har varit inne på att han var ju en ensam varg på många sätt och arbetade mycket i ensamhet. Och då hade han... be att din ensamhet blir sporren att finna något att leva för, stort nog att dö för.
Jag tycker det kanske fångar hans uppdrag. Mm. Vi har lärt oss mycket. Jag har lärt mig mycket genom att läsa din bok, och jag hoppas att du som har tittat på programmet också har lärt dig en hel del om svenskt 1900-tal och om världen och om Dag Hammarskjöld. Så tack jättemycket Staffan Karlsson för det här samtalet. Tack ska du ha. Och tack till dig som har tittat. Välkommen åter.